Vilken valrörelse, vänner. Vi gjorde det. Vi kom igen. Vi var nere för räkning. Vi har haft en tuff mandatperiod. Men vi kom igen. Vi har gått till val på tydligt besked. Vi har pratat om skolan. Vi har pratat om integrationen. Vi har pratat om klimatet och energin. Vi har pratat om de värden som är så viktiga som människor före oss på sådana här valvakor har försvarat i över 100 år. Och det har varit fantastiskt för mig att få göra det tillsammans med er.